Det är fortfarande ett stort antal polisbilar och poliser på plats och avspärrningarna här bakom är fortfarande utsatta. Det här, jag står utanför Blocket, en byggnad på sjukhusområdet i Lund, och här bakom kan ni också se akuten här på höger sida om mig, som där då tre av de här personerna som nu var med i bråket nu vårdas för skador. Och vad vet vi om den här händelsen i nuläget? Det vi vet är ju att fem personer sammanlagt har kommit till skada. En person har blivit frihetsberövad och så mycket mer vet vi inte. Vi har också fått uppgifter från vittnen vi har pratat med här. Både anhöriga, inlagda personer på sjukhuset och folk som jobbar på sjukhuset som säger att det har, de här grupperna som har bråkat, de har delats upp inne på sjukhuset. Det är mycket folk tydligen inne på sjukhuset, och även här ute på sjukhusområdet så ser vi en del grupperingar som hänger, men polisen ser ut att ha koll på läget. Och vad säger polisen om det som har skett? De vill inte säga så mycket i nuläget. Det enda de säger är att det är två grupper av människor som har bråkat, och att alla de här tre bråken, både då på Linnero, ett område i norra Lund, och sen på Barngatan vid järnvägsstationen och sen här utanför sjukhuset där det var eskalerade då med 50-60 personer som bråkade och slogs med, ja, träpåkar är det också, vittnen som har berättat för mig. Att de hade brutit loss en stor gren från något träd. Det är det man vet i nuläget. Mycket mer vill polisen inte säga i nuläget, och vi har inte fått tag på någon polis här på plats som vill prata med oss.